Annars är det bra. Ja, det snöar faktiskt här också. Så du kanske är i Gävle när allt kommer omkring. Ja, det kanske är. Jag har inte tänkt på så noga. Det kanske... Jaha. Mm. Hur hittar man in i showbiz så här? Halkar man in på ett bananskal eller? Det är precis vad jag gjorde. Men du har hållit på och pysslat förut, har du inte det? Jo, lite grann. Det har jag gjort. Hur lite då? Ja, sjunget har liksom blivit en liten bisak. Det har jag mest gjort i 3 år ungefär. På scen alltså. Vad gjorde du tidigare? Ja, jag stod och sjöng i badkaret och spelade trumpet. Står och sjunger i badkaret? Ja, jag står. Jag sitter inte. Jag brukar sitta i badkaret. Det är säkert. Ja, visst. Annars slår man på öronen där, förstår jag. Det gör man. Ja, visst. Då svämmar det nämligen över. Ja. Nu är det här första gången det är på en sån här jättegrej. Du ser, sitter massor med människor här och glor. Och dessutom är det en del som... De sitter hemma och blänger också och lyssnar. Hur känns det? Det känns inte, tror det, jag. Det märker inte du. Det enda har det handsvett, men det har jag alltid haft. Ja, det är säkert en förbättring. Det måste man nog ha om man ska halka in i den här fina branschen. Jag får önska lycka till, lilla Kiki. Tack ska du ha. Kiki Moberg. Ja, det är en härlig flicka. Och nu, bidrag nummer 4. Det heter Fångad i en dröm. Text och musik, Bengt Palmers, Björn Skifts. Arrangemang, Bengt Palmers. Och gissa vem som kommer att framföra det numret. Jo, ingen mindre än Björn Skifts. Välkommen. Fångad i en dröm.
Hejsan. Hej. Välkommen, det är trevligt att ha dig här igen. Tack så mycket, igen. Ja, igen, det är ett väldigt tränande på det. Du ser ut som en sagoprins idag. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Jo, jag tänkte på det. Du har ju varit här förut och kört den här stilen. Det här är fjärde gången. Är det fjärde gången? Fjärde gången. Fjärde gången, ja. Då får vi hoppas. Man brukar säga tredje gången gilt. Ja, det var då det. Då gick det bra. Det gjorde det? Ja, ja, det gjorde det. Ja, visst ser du. Du tänker köra, då blir det ett, fyra. Det blir ett par gånger till nu då. Det där får vi väl se om en stund. Ja, för förra gången så sa du så här. Nej, aldrig mer. Så är det, ja. Ja, jag har läst det någonstans. Jag menar nog det också. Det... Ja, men du står här. Ja, men det var nog inte speciellt det här jag menar. Utan det var nog spektaklet där jag var nere i Paris där och röjde. Jaha, och glömde texter och grejer och sånt där. Jaha, det är det som aldrig skulle inträffa igen. Nej, jag tyckte det var ganska... Ja, framförallt inte glömma texterna. Jag tyckte det var lite bökigt, det måste jag säga, just då i alla fall. Men det här är kul, det här är skitkul. Det här är kul, eller ja. Väldigt kul. Ja, det är väldigt skönt. Det är roligt som man ja, säger i Norge. Ja, just det. Då kan man fråga en sak till. Första gången och den här gången. Alltså det är alltid en första gång. Ja. Är det någon skillnad mellan första gång? Alltså vi talar om sång nu. Jag förstår. Ja, det var en helt annan låt då. Ja, det var en helt men annan hur kändes det? Det som är det intressanta. Nej, det är likadant varje gång. Du glömmer texten. Ibland, ofta gör det, ja det stämmer. Men jag var lika nervös idag som det är alltid när jag går in på scen. Så är det alltid det här. Och så fryser man och gäspar lite och sådär. Ja, det är ett sundhetstecken. Ja, det hoppas jag att det är. Ja, det för jag är sån. Ja, det är fint. Det är härligt att ha det här. Tack lilla Björn. Tack ska du ha. Lycka till. Tack. Björn Pitt. Ja, då är vi framme vid melodi nummer 5. Där den heter God morgon. Även om det är sent på kvällen nu så är det i alla fall God morgon som vi ska lyssna på. Och det är text och musik Lasse Holm och Torgny Söderberg. Arrangemang Anders Engberg. Och det hela framförs av en grupp som heter Sweden Chips.
Fick du lite motion med pianot där? Det här är faktiskt Lasse Holm och han brukar kallas för Vallentunas Burt Bacharach. Stämmer det? Jag hade ingen aning om. Hade du ingen aning om det? Det var som han säger partiledaren. Total chock. Var det det? Ja, men det är väl smickren. Ja, det tycker jag verkligen. Det var varmt det. Ja, du hoppar upp i värmepannan här. Är det tjejerna som är så heta? Trycker på här, ja. Alltså, de trycker på här. Ja, de vill komma i bild tror jag. Så du kommer fejda ut här på hörnet. Du har genom åren komponerat många bra låtar. Hur många? Har du någon aning om det? 50-tal. Alla hitlåtar? Ja, jag har haft 38 på svensktopp, någonting tror jag. 38 bitar. Det är väl ganska lagom, 38 bitar på svensktopp. En sån här fin grupp då? Hur får man ihop en sån? Då måste man ha lite tur. Både söta tjejer och kan sjunga så det står härliga till. Ja, det är ju gamla proffs. Rutinerade damer. Kicke här från Visex. Bettan är ny här. Elisabeth Andreasson. Hon är ett nytt stjärnskott. Ja, så det är ett nytt stjärnskott. Säg någonting. Tack. Tack. Och du är ett gammalt stjärnskott då? Nej, hörru du. Ja. Det är ett nytt gammalt stjärn. Ja, okej då. Eller ett gammalt nytt. Nej, det är ett nytt gammalt. Nej, gammalt nytt. Vad blir det? Jag vet inte. Ja, något sånt blir det. Du har inte sjungit badkaret? Ora. Det har du gjort. Är det där man lägger grunden till all skönsång? Ja, de säger det. Ja, det är fin akustik där. Tanja känner jag igen. Du har varit med förut och varit solist och allt möjligt som har gått bra för. Just det. Det är först nu jag har kommit med i denna briljanta grupp. Vad härligt. Ja, det kommer säkert att gå bra. Det var härligt att höra. Tack ska ni ha. Lycka till nu. God morgon. Ja. Under tiden som vi tar och preparerar lite här framme så har vår fina kapellmästare Anders Berglund, han har ett ganska kul nickname som de säger också som vi inte ska avslöja här idag. Jag kan bara tala om hur han ser ut när han säger nickname. Gör den där fina grimasen. Han har komponerat, du har komponerat det här va? Ja. Det har du gjort alldeles själv? Ja, helt. Alldeles själv? Och arrangerat också? Ja. Och du kommer att dirigera? Ja, det tror jag. Ja, vi får hoppas på det bästa. Jag har ju sett dina talanger här. Du håller ju på att sätta bandet på öronen hela tiden. Vad heter det här numret här? Shish kebab. Oh, shish kebab. Vilket betyder på norska? Jag tror någonting med lammkött att göra. Spårvagn till begär. Linje Lusta heter det på norska. Spårvagn till begär. Det här är nog liknande då. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Thank you.
för det.